Den 9 och 10 oktober i år öppnar vi portarna till Learning Forum 2018, en mötesplats mellan forskare och beslutsfattare inom utbildningssektorn. Vi på RISE i samarbete med Skolverket, Sveriges kommuner och landsting och Vinnova skapar en arena för samverkan, utbyte av tankar och idéer och ett möte mellan forskning och utbildningssektor när det gäller frågor kopplat till skolans digitalisering. Vi ser fram emot att träffa er alla och öppnar portarna för anmälan nu. Varmt välkomna!